lugna lite också. Ja, då åker vi ut på kanan här nu då. Det är ju spegel, det är inte ofta man ser kanan så här lugn. Det är riktigt trevligt. En fin dag. Vi gör måttliga 26,3 knop. Det ska upp sen i Möja Söderfjärd. Och vidare ut mot svenska hogarna. Det är bra det här. Det är sant. Måste säga att vi prickar in den här dagen väldigt bra.